Ja. Det är typ en djungel. Men det är två med samma hår. Jag måste börja lila hår. All right, så so, vad gör man? Då har vi börjat själva serien nu, eller? Jag antar det. Jag har säkert inte. vilken lag gör du nu? Röda. Okej, men det är en kort introduktion i alla fall. Det är en hardcore. Alla får... Alla, det är en liten grön jävel här. Alla får 3 av sitt liv. Och ja, efter det stämmer mycket bra. Men... Och efter man har förlorat sina 3 liv så är man ute ur spelet. Yes. Då får man inte ha med längre. Nope. Jag kan säga det också, det här är första gången jag kör det här spelet så jag vet inte ett skit av vägen. Jag har ju typ 200 timmar mer än tar också. Det är med saken att göra! Dude, du är fucking jävligt. Jag tror inte det. Hej! Nej, men jag tror det bättre redan i på 7. Allvarligt. Okej. Alltså, vi har ingenting som vi kan... Så vi kan ju... Men, vad farlig, okej, vad tror du? Så de är typ praktiskt taget one shots at this point. Jävligt stolt över den här bron. Vi har en till layer här nu. Grabber. Nej, vet du vad kraften nu gör jag? Nu är jag som gör just det. Jag gör det i första våningen. Nej, jag ser inget. Jonathan Joestar. Vad fin världen då. Jävligt. Träden är ju jättefina. Nu gör man plankblock. Plankblock. Menar du träd eller va? Ja, alltså typ träblock. Det blir bara det automatiskt. Ja, alltså du har ju träd. Så fort du hugger så får du träd. Finga. Alltså det är typ Minecraft. Okej. Jag tyckte det såg ut som pinnar ni hade dem i inventoryn, men... Ja, nej. Jag såg bara fel då. My bad. Men du kan göra typ pinnar, men det är plattform. Okej. Okay. Början är alltid så seg tycker jag, tror jag. Nej! Jag kommer dö! Nej. Aj då. Uff. Det var det fler timmar än tagare. Dog du? Varför har ni dörrar på sidorna på andra våningen? För att det här kommer bli ett jävla slott, tar du. Okej då. Nej, väl det. Så det ser inte asymmetriskt ut med det då? Det nej, det är ett block för kort här. Panda. Åh nej. Ska vi inte göra en introduceringsintro eller? Så alla vet vilka vi är. Men det kan ju säga var ganska bra. Femte avsnittet in, va? Men nu kan vi introducera. alla. Okej, vem vill börja då? Nej, jag kan börja. Jag är Hugo, Colorado Hugge. Jag har aldrig kört det här spelet. Det är typ min story. Okej. Okay. Ja, vem vill lära näst? Ja, jag är Gavfolk. I teori heter jag Lillstickan. Ja. Du kör då. Jag är Ludde. Jag är Tio Brando. Ja, nu är min tur, jag heter Simon. Jag heter Jonathan i Terraria. Det är någon kvar tror jag. Det är Crafter, Tare som inte har gjort sin. Va? Jag är Tare, jag heter Tare. Ja, för om du vet alla vem vi är. Jag gillar att en han dö innan vi gjorde vår intro. Ja, det är syns ju jävla här. Vad är det här för ting? Ja, men... Tyst. Du har gjort för högt här. Tyst. Tyst. Vill du mina samma? Du tar höger. Ja. Jag vet inte hur... Nej! Det är kört. Alltså, om vi förlorar det här först, då är det ju typ... Ja, då är det ju helt
Då ger vi upp. Det gör ju mycket att ta mest timmen på det spelet. Ja. Det var inte ens hittat med Ken liksom. Jävlar vad sakta det går när jag skrullar för mig. Det är så det slutar. Akta, här. Okej, okay, jag rör på min sida. Okej, kan du hela... Tage! Ja, men det var mycket. Det var lugnt, det är lugnt. De är skitstarka ju. Men jag ser ju ingenting! Jag ser ut en fackla. Jag kan inte. Tage, du får dö! Jag tar nej. Honom fram! Kom igen, yes! Jag dog inte, titta, jag är pro. Du är nära. Det är en gul slime där uppe. Med trö. Ja men skit i den, vi kommer bara dö om vi försöker. Vänta, han kan inte komma igenom här. Det vet jag väl. Jag har bättre vapen än det, jag har träsvärd. Aha. Säger du då, jag hör inte. Det är så sjukt mörkt. Nej men, kom igen. Jag har one-shot en zombie. Slime. Okej, så vad kan jag göra med... Vad kan jag göra med en tin ore? Hur kan jag få en... Jag ser inte ögat! Du kan göra tin-saker, men det är jätteomöjligt. Ja, tin typ suger. Det, alltså, det, ska finna det är tinn är väl det man börjar med eller? Nej, copper, jaha. Det är Cooper, heter faktiskt inte copper. Cooper, okej, okay, visst. Nej, jag har ingen recall potion. Nej, hur ska jag ta mig tillbaks? Heter den serien nu igen? Sly Cooper kanske? Nej, faktiskt inte. Disney-serien, där de... Vad gör de egentligen? Ja, just det, kungen parar där, just det, precis. Parar kungar. Ja, ah, man gör kanske bara väntar på att det kommer rep eller någonting. Jag vet inte. Har du facklor, Tage? Man ska se ju ingenting! Ja, ja, fuck. Du kan kasta den där! På matten, fan vad nice! Alltså, de här ögonen är livsfarliga. Jag har 13 HP! Jag har 13 HP! Ja, det kommer ju inte upp! Nej! Två gånger i hela! Nej, det får fan ta en jättestor. Nej, jag stannar i vårt hus nu. Jag kommer faktiskt göra... Jag måste stänga in mig. Men nu kommer jag med supply box, grabbar. Det här är mitt rum nu. Så jag byggde en staty. Jag känner mig jävligt nöjd. Wow. Men Hugo, är du osäker på vad du ska göra, Esmond? Ja, alltså... Det är typ 2D Minecraft, så det är väl bara typ gräva skit. Bara finn typ iron, gör armor, och så är vi bossar med varandra. Mm. Jag paxar av mage, ingen annan får mage. No. Okej. Okay. Så ni har två klasser med mage. Vad finns det som mage-saker här i liksom tidigt spelet ens? Ja, det finns ju inga. Det finns ingenting, men det är därför det är så coolt. Okej. Tänk till det bäst. Jag kan köra typ det som är lättast riktigt ut. Det är typ en stubbe som är typ... Sälja tidning här vid dörren. Jag kör ringen för att köra tidning. Ja, någon, är det någon som har lite rep? Nah, stå där. Peter ut dem härifrån. Jag typ sälja jultidningar. Såhär, Peter ut dem sen. Och så stänger vi dörren. Jag vill inte ha den jävla tidningen. Då har ni tödat dem också. Okej. Åh. Oh. Alla är så rädda när du sitter inne i huset. Ska vi prova att typ alla går ner någonstans, alltså går ner till B-grottan och så... Det är vad som händer. Se om vi överlever. Om vi alla är med varandra så tror jag att vi har en jävlar vad det är. Vi går ner och utforskar lite, det låter som en ganska bra idé. Jag måste försöka få bort vattnet tror jag. Men är det inte bäst att du går längst bak då? Det kan vara lite smartare kanske. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Gud, nej, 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 nej! Alltså, om han där dödar mig då... Då måste jag lämna. Åh oh, jävlar! Vad fan var det där? En mask. Det var inte den masken jag har sett. Det ser som en jävla kebabrulle. Mm. Vänta, jag gräver här på stället. Gött. Så, hej zombies, hur är det med er? Så vad finns det för bossar i spelet? Det är visst många. Skallen är...
flaskan. Men... Är det här crimson eller är det... Crimson är det. Ja.